Hej, välkomna till denna del av Lärartips. Jag heter Jonas Mikkelin. Härligt. Och vem har jag med mig här? Rakel, va? Hej Jonas. Ja, Rakel Cederskiöld heter jag. Vad kul att vi får sätta igång nu på hösten 2021. Mm. Och jag tänkte så att ni som har lyckats ta er hit vet ju att vi ska försöka titta på vad som har hänt inom Google Workspace for Education. Så vi tar väl och drar igång. Det här är ju ett korta tips, så att vi får återkomma sen när det blir mer. Mm. Här. Ja, börjar du Jonas? Ja, nej, jag tänker ju direkt att när man sätter igång med höstterminen så är det ofta det här att man tänker att nu det här året, då ska jag verkligen ta tag i massa nya funktioner och roliga saker. Och så tänker man, var ska jag börja? Och då hittade jag den här. Så berätta, vad är det man kan hitta vid den här länken som ligger i beskrivningen? Det här är ju en produktutbildningsserie och vi körde 6 stycken timmeslånga förra våren. Och de finns här allihopa inspelade och kan man titta på. Mycket bra tips, vad är nytt, vad är uppdateringar, hur kan jag använda det i mitt klassrum, i classroom. Och nu kommer det snart en ny serie, börjar 14 oktober. Och då är en fortsättning på detta. Så ni ser den lilla blåa länken där. Klicka på den, anmäl dig och häng med. Det blir mycket spännande. Suveränt. Och en annan sak som det pratas mycket om, det är ju att synkronisera klasslistor så att klassrummen skapas automatiskt. Den lösningen får man via det som heter Google Workspace for Education Plus. Men den har ännu inte lanserats i EU, så vi tänker återkomma när den har kommit. Och de planerar att det blir någonstans i slutet av 2021. Spännande. Vad ska vi säga om kodning då? Ja, alltså det är ju någon sån här spännande grej som man har lite blandade känslor. En del tycker det är fantastiskt och säger wow, och en del tycker att det är lite läskigt, för det är inte så enkelt. Hur får man in det här i undervisningen på ett naturligt sätt? Hur ska jag kunna använda det här med både yngre och äldre elever? Absolut. Men du har några tips här. Ja, det är snarare så att Google pratar ju mycket om att vad det är för olika verktyg som fungerar bra på en Chromebook. Och det finns ju, var och en väljer sina egna favoriter. Men jag kommer lägga en länk till den här som heter Chromebook App Hub. Och då finns det en underavdelning med tips på olika länkar som de har beskrivit utifrån en pedagogisk planering. Men vad säger du, Rakel? Har du provat någon av de här? Alltså det är ju precis som du skriver här. Det finns ju blockprogrammering för de allra yngsta. Och det finns ju alltid upp till att skriva egen kod med text. Och här finns ju några bilder här under. Och Scratch Junior, det är den här lilla katten. Den är ju den som är så populär både på Chromebook och iPad med blockprogrammering och väldigt enkelt och pedagogiskt upplagt. Den kan de flesta klara. Sen är det ju Scratch, den som är för lite äldre, som är lite mer funktioner och kanske mellanstadiet, högstadiet. Och det är de som jag har använt väldigt mycket på låg- och mellanstadiet. Och de här T-erna, det är några som heter Tynker och det är något som Google har jobbat mycket med. Så jag vet att det är mycket som händer och det ska vara så här motivationsdrivande att man lägger pussel och gör saker. Men jag har inte provat dem, så att är det någon som tittar på det här och sen har gjort det, då får ni jättegärna vara med i kommande avsnitt. Precis, för vi kommer ju ha lite så här lärartips gärna med gäster också framöver. Tinker är också väldigt pedagogiskt upplagt, så att det är någonting som alla skulle kunna pröva på och testa. Den sista där är en liten gräshoppa. Den heter Grasshopper. Och den har jag testat själv som vuxen, för jag ville lära mig att koda med JavaScript. Och den är också sådär, alltså man blir fast direkt, för att du gör en liten kod rätt och så får du medaljer och de säger hurra och du känner dig jätteduktig. Och klarar man inte, så får man tips och länkar och hjälp. Och så får man se sin egen utveckling och göra det i sin egen takt. Så den gillar jag. Kan jag tänka mig att många på högstadiet, högre upp, skulle kunna använda sig av. Absolut. Och allt detta, Jonas, funkar väl i Google? Ja,
det är det som är de rekommenderade i den här länken som ligger ner i beskrivningen, alltså till Google eller Chromebook app uppträdaren. Jag hoppade snabbt till den här bilden för att det var det jag sa till Rakel, att det här är någonting som jag har kliat mig själv i huvudet massor med gånger, men ni ser i den här lilla gulmarkerade texten att det är en annonsering att sen september så har det kommit ny funktionalitet för YouTube. Och jag har sett i många flöden och även i Gig Swedens chatt att det är flera som blev lite chockade över att den ställdes ju om automatiskt till att alla elever är under 18 år och högsta restriktionerna. Så att man måste in och peta lite på de här sakerna. Och ni ser de här, det är 4 stycken alternativ, men det är ja, egentligen 5 till och med. Så jag tänkte inte gå in så jättemycket på de här, men tipset här det är ju att det finns någonting som heter bastjänster inom Google Workspace for Education. Och det är det man skriver ett kontrakt med skolan och allt sånt där. Och så fort ni använder de här tilläggstjänsterna så hamnar man i den här sitsen att det står att man ska få ett medgivande av vårdnadshavare. Och eftersom jag håller på mycket med så här förvaltning och sånt så visar det sig att det är egentligen huvudmannen som fortfarande är ansvarig. Så att det är viktigt att man går till huvudmannen, om det är då kommunen i det här fallet. Så det räcker inte med att rektorn godkänner den här appen, utan det ska huvudmannen göra, och så tar man upp såna här centrala riktlinjer och sen så brukar det vara vanligt att man gör en sån här risk- och konsekvensbedömning för att innan man slår på det här upptäcka hur kan det här gå snett och hur ska vi se till att det används på ett bra sätt. Och det sista... Ja, ja, varför gör man det här, Jonas? Allt det här är för att jag tänker mig till exempel Khan Academy, det finns olika filmer som man använder i undervisningen som man gärna vill att eleverna ska titta på. Men sen finns det massor med filmer som man har sagt att det här ska inte elever titta på. Så då har Google infört det här som ett extra stöd. Och det häftigaste... Det är hjälp till lärare alltså? Ja, och det häftigaste med det här som jag sa att det egentligen är ett ytterligare alternativ där längst nere. Det är svårt att se nu för det är en sån liten bild, men jag kommer återkomma till ett senare avsnitt och visa hur det går till. Det är att man kan sätta en inställning som gör att allt är blockerat, men att alla som har rollen lärare i Google Classroom kan gå in och vitlista just de filmerna som de vill använda i sin undervisning. Och fördelen med det är att då behöver man inte lita på de här algoritmerna igen. Nu är vi tillbaka till kodning som filtrerar bort. Vad är det som är någonting som en som ska se som är 9 år? Vad är det någon som ska se som är 13 år? Vad ska någon se som 18 år? Det där är ju så svårt att säga. Så att jag är väldigt nyfiken på den här sista biten då man faktiskt som lärare bestämmer. Det ska bli spännande att se hur det här fungerar. Och jag hoppas att det ska bli en hjälp och inte ett hinder för lärarna att kunna hantera det på ett bra sätt. Perfekt. Mm. Som sagt, vi tänker hålla det här väldigt kort. Så att vi tar och säger tack för den här gången. Och Jonas, var finns alla de här sakerna som vi tipsade om nu? Var hittar jag länkar och sånt? Yes, då är det ju så att i varje sånt här avsnitt som hamnar på YouTube så i beskrivningen så ska ni hitta de länkarna vi har pratat om just det här avsnittet. Och när jag säger YouTube, då är det ju Gig Sweden har en YouTube-kanal. Och när man tittar på de kanalerna så ser man att det finns för administratörer och det finns lite fika och det finns alla möjliga. Men då finns det en som heter just Lärartips. Bra! Då hoppas vi att ni sprider de länkarna också till kollegor och andra som ni tror kan vara intresserade. Suveränt! Tack för idag! Och så hoppas vi att vi ses om en månad då vi räknar med att vara tillbaka. Suveränt. Hej då!